den här bilden med den svenska flaggan symboliserar försvenskningen. 1658 blev ju Bohuslän och Orust svenskt efter Karl den 10 Gustavs tåg över Bälten och den framtvingade freden i Roskilde. Det var väl likgiltigt för Orustborna om kungen bodde i Köpenhamn eller om kungen bodde i Stockholm. Man ville ha fred. Man hade haft tre fejder tidigare och ganska plågad av krigståg. En som i förstone blev väldigt glad över att vi blev svenskar, det var bonden Anders Thorsson i Asmundröd. Han hade nämligen restskatt till den danske kungen och han vägrade betala. Med mindre den danske kungen kom tillbaka. Och han begärde att få reda på vad det stod i fredsvillkoren i Roskilde. Och för tingsrätten tog det 4 år innan man kunde få fram en kopia av villkoren i Roskilde. Men då grusades bondens förhoppningar. För i fredsvillkoren stod det att den svenska kungen han träder i den danske kungens ställe i sådana här fall. Så då var det bara att betala. Men det här exemplet, det visar någonting annat viktigt. Och det är rättstraditionen i vårt samhälle. Respekten för den enskilda människan. Man körde inte över bonden. Det är någonting som vi ska vara måna om.